Jag såg honom. Han stod på knä som var han i bön framför karolibögen i hans vardagsrum. Jag gick. Jag lämnade honom bakom mig och på kvällen när han kom hem till mig sa han: jag kan sluta precis när jag vill. Jag sa: ja. Och så skrattade han: jag borde kanske binda dig med tvättlina. Jag går inte längre ut i natten. Mörket har förflyttat sig in i mig. En svag måne lyser över husstaken. Min kropp är ärrad. Jag föreställer mig att jag är en sorts kapsel satt i omlopp runt sig själv. Under flera år kunde jag bara röra mig utomhus när det var mörkt. Var jag då en människa? Jag var bara denna vilda natt som sjöng sig in i verkligheten. Ett mönster av signaler och anrop som jag inte kunde avtolka. Nu är det tvärtom. Ibland undrar jag vem det är som döljer sig bakom alla dessa tvångstankar och vanföreställningar. Vad är längre människa i mig? Kanske är det bara denna förtvivlan. Nej, det är avståndet mellan min kropp och hennes verklighet. Att vara älskad är att bli synlig. Den som blir älskad kommer också att minnas. Kärleken som flammar upp och bränner till. Också nu när natten omger mig och jag sitter djupt nere i brunnen och ropar. Det verkar i kroppen längs med ryggens muskler. Att skriva blir också att hela tiden utmana sig själv. Erövra sitt minne innan det tas över och skändas. Jag säger det en morgon när allt annat är omöjligt. Vi ska inte kränkas, inte skändas. Vi ska inte föras undan och glömmas bort. Nu springs det i trapphuset. Nu spolas det i vattenkranarna. Nu kommer vinden starkt genom trädkronorna. Nu är det tid för krig och försoning. Det är som att röra sig genom en sommartom stad. Som att komma till en semestertom arbetsplats. Var är du som skulle komma? Jag vet. Nåden är omvägarna. Nåden är att bli sett. Det är en alldeles egen politik. Att värna om det skändade. Låta den nedtrampade platsen täckas över av gräs av liv. Ingenting ska tas ifrån oss. Ge oss din frid.